Nu står vi i Lund, vid Lunds universitet och ska prata med om Kärnsa. Och vill du presentera dig? Ja, jag heter Lennart Olsson. Jag är professor i geografi här vid Lunds universitet och har startat det här centret som heter Lund University Center for Sustainability Studies för 25 år sedan. Och här jobbar vi nu väldigt mycket med framtidens jordbruk. Och när jag säger framtidens jordbruk då tänker jag ganska långt perspektiv. I ett längre perspektiv, alltså 30, 40, 50, 60 års tid, så måste vi se till att klimatet förändras och vi måste ha nya grödor som kan fungera under helt andra klimatförhållanden. De fleråriga, du planterar dem en gång, skördar dem och så kommer de tillbaks år efter år efter år med ett betydligt mindre insatsvaror än dagens jordbruk. Du får många fördelar i form av minskad erosion, minskad näringsläckage och så vidare. Vi kan drastiskt minska mängden utav framförallt ogräsbekämpningsmedel. Vi kan drastiskt minska böndernas arbetsinsats på fältet. Och vi kan göra det billigare på sikt för lantbrukarna att odla. Och ni är en grupp här i Lund som jobbar med att utveckla perenna grödor som till exempel Kärnsa. Ja, just det. Alltså vi utvecklar egentligen inte grödan här. Nej. Utan vi har ett väldigt nära samarbete. Dels med The Land Institute i USA, i Kansas. Där den mesta växtförädlingen sker. Jag kan säga alltså en avlägsen släkting till vete. Och den har då förädlats under ungefär 30 år. Under den tiden som vi hade den snabbaste ökningen av vetets avkastning genom växtförädling så hade vi en ökningstakt från mellan 0,5 och 1% per år. Med Kärnsa så är vi uppe i 9% per år idag. Så att det går väldigt snabbt med modern kunskap och teknik. Ute på Alnarp så har ni också en odling, eller hur? Där räknar vi antalet koldioxidmolekyler som rör sig upp eller ner 10 gånger per sekund. Så det här är ett sätt att egentligen undersöka klimatpåverkan? Ja. Därför att vi tror och vi är ganska övertygade om att det här kommer att ha en övergång till perenna odlingssystem kommer att ha en väldigt stor effekt på klimat. Hur långt är det innan vanliga lantbrukare kan börja använda perenna? Alltså det används ju fortfarande, eller redan idag. Ja. Det jättestora problemet vi har i Europa idag det är ju att det här första perenna spannmålskransan det är inte godkänt för konsumtion i EU. Och där har vi brottats under många år med EFSA, European Food Safety Agency. Men det finns redan idag de som kommersiellt använder det som fodergröda. Och en del som tror på det här. Hur skulle du vilja se framtiden för perenna spannmål och kärnvete? Jag kan säga att fram till idag har forskningen visat att det är möjligt att domesticera helt nya jordbruksgrödor som är perenna. I det kortsiktiga perspektivet, då pratar jag om 20-30 år, då är det väldigt önskvärt. Men i ett längre perspektiv så ser jag det som nödvändigt. Vi måste ha nya jordbruksgrödor som kan fungera 2070, 2080, 2100 och 2200 och så vidare. Så vi måste, tror jag, domesticera helt nya växter. Och då ska de vara perenna.